Vi har en öppnande passning till Persson här i början. Och i mål. Jajamän. 1-0. Ja, fint. Mycket fint tajmat lyft. Ja, av verkligen. Persson och Ulin där. Ja, verkligen, verkligen. Och sen sätter fart mot ett ganska samlat unik försvar. Vilken räddning. Och får ut honom i en sämre vinkel och lyckas kliva dit och täcka. Rönnqvist som bryter. Spelar Hamilton. Rungel som krymper ihop och får ut honom i en sämre vinkel och lyckas kliva dit och täcka. Rönnqvist som bryter. Spelar Hamilton. Verkar ha gjort målet snyggt. Viktigt mål för Unik framförallt. Ja, en liten variant där som... Är det bra? 8%? 10% tror jag är väldigt bra. Ja. Oj. Där! En hörnetur. Ja. Det är Hamilton igen, va? Jajamän. Hamilton söker skottläge utan att finna det. Hittar istället David Eriksson som drar till. I mål! Oh. Ett bra skott. Och Vinno får ut med bra vinkel. Patrik Sunnarängs får in bollen i den bortre delen av målet. Och gör 4-3 för Kungälv. Ja, en... Patrik Sunnarängs får in bollen i den bortre. Lukas Persson är fri och... Är det där man kallar för spiken i kistan? Det är det. Snabbt utkast av Lindblom, vaket. Och